ska ha det. Det orkar inte. Inte jag heller. Så nära mig då, så vi träffar mig. Ja, lite kvar här. Då ser jag inte om det är någon aktivitet emellan. Det är lek först, ja. Kasta först. Jag måste få den längre. Mamma sa. Så kastar den till mig direkt. Jag tror han vill ha den. Jag ska kolla in hela rummet. Ja. Kasta igen. Han är på plats. Plats, va? Kampa lite mer nu, kom igen. Mer kan du, va? Ja, kom igen. Ska du montera loss den där lite grann? Nu vill jag ha den. Ska du stoppa den bak i ryggen eller vad du vill? Sitt. Så han ser den här. Det är inte lätt, men ska du ha kopplet också? Ja. Eller försöka så han står med skottet mot. I den riktningen. Ja, han ska ju ta ryggen mot. Du kan ha ryggen mot. Så. Var lugnt och stilla där. Jag har fått in där. Vad är fågeln? Nu kampar vi igen då. Ja. Jag applåder. Kampar lite grann. Ja, ja.